För att skriva det här talet utan 10-potens så tittar jag här på exponenten som är minus 6. Och när jag skriver sådana här små tal som står i grundpotensform så är det en massa nollor först. Och den här minus sexan har jag använt mig av för att tala om hur många nollor det finns. Så först 10 upphöjt till 6 talar om att det finns 6 stycken nollor. Och så sen så finns det här då. 0,72 så då blir det 072. Jag skriver inte med kommatecknet och så sen så gör jag ett kommatecken efter första nollan. Så vi får alltså 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 stycken nollor och så sen 7, 2.